Fanny. Fanny. Kom igen nu då för fan. Det är party där nere. Vi kan inte bara sitta här och sitta och ta det lugnt. Det är party där nere. Det står hej med roliga hattar och man får dricka mycket sprit. Och... Kom igen nu. Vafan, kom igen nu då. Det är för fan party där nere. Skit lite då. Nu sticker jag. Nu sticker jag. Ja, pojkar, då var det dags. Häng med mig. Är det ni som... Mm. Ja, men välkommen. Ja, ikväll ska vi prata om produkten. Den nya produkten. Och ni vet vilken produkt jag talar om. Ni ska även få ta del av produkten. Men först ska jag få prata lite om produkten. Ja. Framtidens esperi. Det är temat för idag. Jo, dagens nya produkt har vi fått upp ända till 90% alkoholhalt. Och det är hela 20% ökning från den gamla produkten. Och det är den nya produkten som ni idag ska få ta del av. Ni får ta del av produkten. Ja. Ja, jag hade tänkt att vi skulle få börja det hela med att ni skulle få lukta på produkten. Varsågod, varsågod. Ska jag ordna det?
din umma! Här kommer jag med det produkten, färdigblandad och mumt. Varsågod och ta för er. Smaka. Smaka mumma. Det här var fint. Jag skulle gärna vilja smaka lite mer. Ja, endast ett smakprov. Jag är endast ett smakprov. Vadå? Får du bett? Ja, endast ett smakprov. Kan inte jag få din spri då? Men den vill ju jag ha. Det fan min spri. Den ska jag smaka av då. Jag vill ha mera spri. Vad så jävla gott. Ja, ja. En till, en till. Ja, varsågod, varsågod. Fan, jag såg ju, jag tror fan jag tar en lilling jag också, säger du. Skål, pojkar. Det var fan inte dumt det där. Jag tror jag tar mer av sprit. Vill ni också ha mer? Det vill vi ju! Ta för er, pojkar! Ni har hela jävla dunken! Vad fan har tagit min spri? Vad fan är sprien?
Jag är kissnödig. Där är jag. Är jag inte där då? Där är fan. Det är jag ju. Är du där och hopp? Är jag inte där och hä? Är du hopp? Är jag inte där då? Där är fan. Det är jag ju. Är du där och hopp? Är jag inte där och hä? Är du hopp? Det är jag fan.